Hampus är bitter. Alltså det är försäsongsgolv som det ska vara. Fräsk! Då är det dags för Pierre att leverera, ska vi se. Jaha, god morgon. Då är jag ute. Då är jag i Mora då, kör Vasaloppet på skidor. Det är tungt, jag har 2 mil kvar. Nej, det kanske jag inte kan ha med i Mora förresten. Nej då, jag är ute på en morgonwalk då. Idag vill inte hjärnan och inte kroppen, men då får man bara bita ihop helt enkelt. Det är torsdag, skärtorsdag. Så ja, vad ska jag säga? Jag var hemma från jobbet igen, men det är en annan grej. Men i alla fall, det är skönt med lite långledigt. Promenaderna går bra. Igår gjorde vi som sagt en mannekäng. Det är jag med. Det var kul, men det är kanske inte riktigt helt min grej. Vi får se om man kanske är med någon mer gång vart efter. Idag händer det nog inte så mycket. Jo, jag får hem min dotter lite extra idag, en natt. Det är kul. För mamman skulle göra något då, så det är härligt. Så vi ska väl gå och käka något någonstans. Mysa lite. Så där liksom, jag har, alltså, har jag ändrat nu? Ja, det hade jag. Ja, så vi ska gå och käka lite. Mysa, sen börjar ju Masters idag, hörrni. Vad tror vi egentligen om Tiger Woods, alltså? Han har känts lite härligt lurig i, vad heter det? Intervjuerna, det känns som att han kanske har något på gång. Sjukt spännande, men jag säger som alltid. Jag tror Jordan Spieth vinner. Det kommer han väl inte göra därför. Men man har ju lätt för honom alltså. Nej, så blir det mycket titta på Masters. Troligen en date del 2 då. På påskafton. Eller det ska bli då. Om inget förutsätt händer. Det blir mysigt. Hon känns trevlig. Helt enkelt. Ja, ni. Jag har inte så mycket att tillägga. Jag ska fixa min... Jag slarvar på att ta med den här selfie-pinnen alltså. Så det blir lite dåligt filmat. Nej, men jag ska gneta vidare här. Jag har några kilometer kvar. Jag ska hem och ta ett bad. Vi hörs och ses. Thank you.
härlig långfredag nu då. Lång fredag kommer det vara. För imorgon ska jag iväg på del 2, tänkte jag säga. Day 2. Som jag ser fram emot faktiskt. Det gör jag. Nu ska vi iväg med... Vi ska fan inte på någon date. Inte vi. Jo, vi ska på en kompis date nu och ta en kaffe, jag och Mr. Krille här. Så vi ska in och se om jag kanske hittar några byxor med. Nu när jag faktiskt tror jag har droppat ett par kilo nu på mina promenader, så ska se om vi hittar några schyssta brallor till på lördag till imorgon alltså. Sen ska jag hem och se Masters ikväll, men först ska jag avnjuta en god kaffe med Krille här också. Det var länge sedan. Ja, det var det så länge. Smakar bra, Krille? Ja. Härligt. Filmar du nu igen? Jajamän. Ja, vi kör lite lyxfika så här på lördagen, tänkte jag säga, men det är fredag fortfarande. Försökte att hitta lite kläder till mig, men har man en kropp som är jävla smurf så är det inte så jävla lätt alltså. Jag är sjukt bitter nu. Men några jeans ska jag väl kunna hitta, hoppas jag. Kampen fortsätter. Jaha, nu har man shoppat lite inför morgondagen bland annat, men även inför våren då. Behövde lite kläder faktiskt. Tycker det är bra, gillar inte att shoppa så mycket dock. Det är helt min grej. Snabbt ska det gå, det gjorde jag inte. Så jäkla hjärntrött är jag. Vet fan vad det är riktigt. Det var lite tufft på jobb och sådana här grejer, men... Så jag tänkte faktiskt ta en vilodag idag från... promenader. Men samvetet spelar mig ett spratt, så nu är jag ute och går en promenad. Får se hur långt det blir den här gången, men... Ja... Men det ska bli jävligt nice att luta sig tillbaka i soffan och titta på Masters under hela dagen. Faktiskt. På måndag ska vi förhoppningsvis spela in golf igen. Blir det dåligt med golfvideos och någon så här akut challenge vi fick bara gneta ihop i sista stunden. Men lutar åt att jag kommer spela match mot någon på måndag på Ingelsta om banan har öppnat. Och testa nya mickarna och lite sådär. Nya kameran. Ja, det blir kul i så fall. Så vi håller vid tummarna. Att vädret är med oss. Så gnetar vi på mot de här 10 kilorna. Men börjar få en förhoppning att vi kan sätta ett nytt mål sen. Att det ska vara 15 kilo innan sista juli, det hade varit trevligt. Men jag har inte vägt mig, men jag känner ju på kläder och sånt att det börjar gå åt rätt håll. Ja, sköt om er. Trevlig påsk för fan. Ja, jag tappade lite känner jag. Jag är i Linköping då, fortfarande. Blir kvar en dag till då. Vilket är trevligt, tänker jag. De går bredvid här, så det är lite jobbigt att spela in den här vloggen känner jag. Men det blir nog bra. Har lite ångest att jag kallat i tidigare vlogg då att jag ska på återbesök. Det var inte riktigt så jag menar. Och definitivt är det inte någon del 2 med dejten heller, som jag tydligen har nämnt, har jag sett. Utan, ja, så är det. Men det är trevligt i alla fall. Lite trött nu, klockan är 2:30-ish. Så då handlar lite mat typ. Ja, sen blir det Yatzy. Kan jag säga att jag leder med 3-0 i matchen i alla fall. Otroligt viktigt. Som ni vet är jag en bra vinnare. Även om det... kanske inte hålls med på alla håll och kanter.
Men imorgon blir det video, men jag åkte på någon jävla lårkaka också, så att det kan bli lite haltande Lotta där på Ingelstam, men det blir bra. Och så slutar du skratta åt mig, så jättegullig. Ja, vi säger det. Vi hörs kanske ikväll eller imorgon. Hej, hej! Oh, nu är det vår. Underbart. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Alltså, jag säger inte så mycket, men nu ska vi käka i alla fall. Jag har det fan riktigt trevligt. Kanske blir tredje återbesök då. Vi hoppas på det. Jag kan se om jag kan få med dig utan att det syns. Ja, lite så bakifrån. Det tror jag var lagom. Det tror jag är godkänd. Vill du se i kameran? Och nu är det snart golfsäsong, hörni. Är du peppad eller? Tystnaden får tala. Eller prata. Eller vad säger man? Ja, nej, men nu ska vi käka och njuta. Hörde, hoppas ni härliga tittare har en underbar påsk också. Ja, sköt om er, hörni. Då är man... Då är man på väg hem igen. Det blev en två dagars istället för en endagars. Mycket trevligt har jag haft, måste jag säga. Otroligt härligt sällskap. Superbra. Ja, och nu skiner solen. Och vet ni vad vi ska göra nu? Nu ska vi spela in första golfvideon på jag vet inte hur länge. Det blir hur bra som helst. Lite trött nu, inte ätit idag. Klockan är typ 1. Nej, det är hon inte. 12:15. Men jag vet inte riktigt vad jag ska hinna äta. Men jag tror jag har bananer hemma. Så att vi ska springa klockan 3. Det blir lite tajt med tid när man inte planerar så bra. Men sen tänker jag att livet blir lite roligare om man är spontan ibland. Ja. Det ska bli kul. Jag har inga förväntningar på matchen. Jag kommer möta en som heter Pierre, som ni kommer se på videon sen. Jag tänker att han är stor favorit idag av många anledningar. Men det ska bli jävligt kul. Ciao. Ja, men då så. Nu är vi på resande fot igen. Jag kom precis från Norrköping och nu ska vi åka till Norrköping. Men jag hann med och... För er intresserade, gå på toa. Jag hann med och ladda telefonen lite. Och jag hann med och byta om lite. Så nu jävla Pierre, ska du få en match då. Du kommer vara stor favorit, men ja, det får vi se. Man har ju en viss annan energi i kroppen, så det kanske hjälper upp lite. Ja, men det blir kul. Vi ska testa mickarna idag, man. Emil, vad är det för jävla machobriller du har? Ska du agera livvakt åt mig idag, eller? Ja. Jag ser det. Underbart. Nej, men testa nya mickar. Nya kameran ska vi testa idag. Ja, vädret är med oss. Ja, det blir kul. Det är en helt underbar video vi ska bjuda på. Ja, vi ska bjuda på en fantastisk jäkla video, tänker jag. Med hyfsad golf och förhoppningsvis lite roliga, ja, men så här spontana grejer som händer på golfbanan liksom. Pierre kan ju vara en citatmaskin, han kan också bli en riktig grinskalle. Jag hoppas inte han kollar bloggen när jag sitter och säger så, men den risken får jag ta. Jag ser det som en del i psykning av tävlingen. Nej, Pierre är härlig igen. Hampus kommer nog synas lite i bakgrunden i bild, men han är med i bollen. Han kommer jag troligen spela mot senare på säsongen sen. Det kan också bli kul. Nej, det kommer bli kul. Golf är kul. Vet ni vad? Jag ska försöka att inte nämna my back något på ett tag nu. Så jag kan släppa det. Bara hoppas skiten är bra. Ja, men för fan, vi hörs. Så, då är vi på plats. Vi slår ut om typ 10 minuter. Måste käka lite mat först. Här har vi min nervösa opponent, Mr. Pierre. Det här är till bloggen då. Så det... Är jag nervös? Nej, Hampus säger det. Jag får lita på hans ord. Jag kommer inte pricka bollen. Hampe kommer med i bollen här. Mest som mentalt stöd till Pierre, tror jag. Men, men han kommer inte undan. Vi kommer spela senare sen i sommar. Kolla, visst farligt. Kolla! Han är het. Ja, men det här kommer bli en rolig runda. Så har vi ju Mr. Kamera och redigeringsboys här borta.
som förbereder sig lite. Duktiga grabbar. På riktigt alltså. Kör vi. Hur fan det här alltså? Jag får energi alltså. Mm. Absolut. Varsågod. Mm, jag är harmonisk. Jag har haft en superhelg. Hej då. Så, då är vi på banan. Nu är det dags för Hampus att slå. Ska se om vi kan få med det. Det är jämnt i matchen, men varken jag eller Pierre levererar kan jag säga. Det är bedrövlig golf, men nu är det kul igen. Solen har gjort sitt. D-vitaminen är intagen. Peking leder med 2-0. Jag förstår inte hur vi kunde boka tid samtidigt. Hampus är bitter. Alltså det är försäsongsgolv som det ska vara. Fräsk! Då är det dags för Pierre att leverera, ska vi se. Jag också tror det är fräsk. Fan! Emil, jag är rätt snygg i vårsolen ändå, va? Vad har du? Nej, får ingen. Jag sa att jag är rätt snygg i vårsolen. Ja, kul att han tycker det själv. Ja, det är ingen annan som gör. Någon måste ju göra det. Ja, tack. Snyggt! Ska vi se om Robban klarar att sätta den här då. En chans till. Nej, nu får du skärpa det. Ah! Sista chansen nu! Jo! Skärp dig nu! Sätt den bara! Tjena! Då är promenaden gjord. Skönt. Svettig och dan, men det lär jag vara fler gånger. Kan bara dra en liten update om dejten som jag faktiskt så bedrövligt kallade ett återbesök i föregående vlogg, eller förra vloggen blir det väl nu då. Det var ju helt enkelt en dejt nummer 2 och det kommer bli en tredje som det verkar, vilket känns otroligt kul faktiskt. Det känns skitbra. Och jag ska hämta ut ett paket med lite vårkläder. Jag ska hämta Johan. Ska vi lägga in lite filer till bloggen. Och vet ni vad? Nästa måndag tror jag blir en datum. Nu kan det vara 17 eller 15, jag vet inte. Men då öppnar röda och blå slingan på Finspångs GK. Självklart kommer ni få hänga med mig på premiären i en så kallad söndagsvideo. Ska vi se om jag i alla fall kan gå på mitt OCP. Jag tvivlar på det här, men det kommer bli bra. Oj, jag tappar. Ja, helt enkelt. Det kommer bli skitbra. Det ska bli så jävla kul att hemmabanan öppnar alltså. Ska vi skapa massa härligt content. Fick tråkigt besked av en arbetskompis på sms, det är inte alls lika kul. Men jag tänker att det kommer lösa sig på ett eller annat sätt. Det är väl inte in på det mer, men skittråkigt blir man lite ledsen faktiskt. Ja, det är skit. Helt enkelt. Men vad fan. Vi tar det då. Om det inte löser sig. Man får peppa. Nej. Får ha jävligt bra där ute. God morgon. Klockan typ 9. Jag har semester idag. Tanken var ju att jag skulle ha lirat golf nu. Därav jag tog 2 semesterdagar. Men så blev det inte eftersom banan öppnade på måndag. Men
vi knetar promenaden istället. Så idag är tanken nu att jag ska gå milen för första gången idag. Så jag startar vloggen kan man säga. Jag känner väl att borde kroppen fixa nu. Ja, hörni. Snart är det vår på riktigt. Som sagt, det kommer golfcontent. Det tål verkligen upplevas. Fy fan, ja. Ja, men jag ska fan njuta av den här promenaden nu. Så ska vi se. Under dagen, för det vet jag inte riktigt. Jag tänker att jag ska försöka ta mig upp till ranchen och grinda lite hjärnslag. Få igång kroppen ordentligt igen. Ja, hörni, vi säger det. Hamnade visst på röda slingan på Finnsons GK. Jag tycker faktiskt att det ser förvånansvärt bra ut. Lite blött upptäckte jag. Men vad fan. Vad gör det? Alltså nu är man ju så jävla orimligt sugen. Och någon gubbe som är ute och lirar här på vintergreenerna med. Det är flera gubbar. Underbara gubbar. Älskar gubbar. Ja, nu vill jag lira riktig golf igen. På våran härliga hemmabana. Vi hörs. Jag och brorsan kommer köra om ett halvt dussin premiumbollar. Ett litet matchbett helt enkelt. Men jag kommer även köra min första handikapprunda för året. Så det ska bli intressant. Då går vi mot våra tål. Här har det lovats att levereras av grabbarna här. Vi får se. Golflivet.